helt död, kan jag. Ja. Oj. Vad sa du? Starten går inom 30 sekunder. Okej. Okay. Ja, och håller i balansen. Ja, jag gör så det. Ja. Thank you.
Ja, men det är rätt ska vara rätt. Ja, det är jättebra.
3, 3, 9. Byter vi håll också? Det här var jobbigt. Det tror jag faktiskt att man gjort så snyggt på den hela. Man får hjälpa till eller hur är det här? Man får man en liten. Nej, jag vet inte. Det är som att...
Få byta ner då. Thank you.
Thank you.